Och just känslan att känna kraften vid starten och när det bär iväg, alltså det är svårt att sätta ord på det. Det är en skön känsla. Ja, därför det är roligt när det låter och ryker och framförallt att träffa allt folk som man lär känna på tävlingarna. Det är det roligaste alltihop. Det är det absolut. Ja, alltså träffa folk och kolla på gamla traktorer och ja, liksom, och kolla vem som är som lite värst då, givetvis. Det är ju lika roligt det. Ja, belastningsvagnen sitter en platta som går mot marken då, och däremellan vill man få friktion. Och den friktionen ökar längs efter banan. Och då har man en vikt som ligger vid start över ett hjulpar eller över hjul, så att det går lätt att komma igång. Sen drivs vikten mekaniskt framåt på släden och belastar plattan mer och mer ju längre fram på banan man kommer. Och det är en mekanisk framdrivning som... ja, dra fram vikten helt enkelt. Så att det gör så att det blir mer och mer friktionskraft ju längre fram man kommer. Ja, jag väljer växel på vikten som rör sig framåt beroende på viktklasser och sådär. Sen när vikten har gått längst fram, då måste jag frikoppla vikten och så måste jag bromsa fast den när den kommer längst fram så att säga. När man har suttit där en hel dag och skumpat fram och tillbaka, vad känns värst? Ja, det är nog faktiskt ryggen, men det... Det är så jäkla kul det här, så att det gör ingenting. Och avgaser får man dra i sig också, så det är bara plus. Nu har du ju kört ett kval här. Hur kändes det då? Hur kändes banan i år? Ja, banan kändes bra. Det gjorde den absolut. Jag fegade lite grann och körde för låg växel. Ja. Men ja, ska försöka på en högre imorgon om jag törs. Får se hur det blir. Ja. Ser. Vad är risken för att underlaget blir annorlunda imorgon då? Ja, det kan nog bli lite torrare och då kanske det går lättare, hoppas jag i alla fall. Jag vet inte. Jag hoppas det blir åt det hållet i alla fall. Jag ska satsa på lite mer hjulspinn, mer fart. Jag har alltid varit traktor- och maskinintresserad, alltid, sen jag var en liten knallhatt, det är bara så. Ja. Det har varit mitt stora intresse i hela livet kan man säga. Och nu har jag fått tillfälle och det ångrar jag inte. To the grave.
reduce the pain from the cradle to the grave. In this life we are born free to love and free to lose. Alltså han är ju stor, tung och stark. Och så sen har du ju power shift. Du har ju tre kopplingsfria växlar. Är det för att förklara power shift? Ja, alltså du behöver inte trycka ner kopplingen för att växla, utan du ändrar växel med en annan växelspak kan man säga. Utan att trycka ner kopplingen så traktorn stannar ju aldrig, utan du kuggar ju som bara ner ett snäpp. Och det har jag som alltid inbillat mig att det är ju en av de bästa traktorerna. Om man ska ha någon så är det. Eller så ska man ha så jävla mycket krut så att de orkar gå på en riktigt hög växel. Vi summerar den som ett otroligt lyckat arrangemang med många nöjda i publiken, många nöjda i förarstaben och från oss arrangörer också. Vi är otroligt nöjda med dagen. Hur många personer har varit med och jobbat i det här? Ja, jag skulle tro att det är någonstans mellan 50-70 personer som är i byn här runt omkring då. Kring det, hela arrangemanget så att säga. Och återigen tur med vädret. Ja, tur med vädret. Vi trodde att det skulle regna, eller vi var rädda för regn, men vi fick strålande solsken. Och en otroligt fin, som vanligt, utsikt över Oviksfjällen och Storsjön.